Hjärtligt välkomna till försnack inför Svenska Elitseriesändning. Vi har ju med oss en gäst som varit med nästan lika länge som jag, kanske till och med längre, för du är ju också uppe på åren, Sippe. Vi pratar ju Samuel Martinsson som kom in här från Godsend som numera coachar. Hur är läget? Ja, tjena Fredrik. Läget är fint. Ja du, det är en bra fråga. Jag har ju varit aktiv nu i nästan 15-17 år någonting. Ja, och det är liksom way back om man pratar till din första stint kanske in i CS när du första testade gamet. När var det? Oj du, det var väl kanske 2004-2005 någonting. 15, ja det kan till och med vara tidigare. Man var 12-13 år någonting och satt på storebrorsans dator och man spelade på kompisars storebröders dator och lite så. Ja, det var liksom den gamla goda tiden när man spelade tidiga beta 1.6 och som du säger, man kanske fick dela dator med andra. Det känns inte som att de du coachar då behöver dela en burk med flera andra. Nej, så är det väl inte riktigt, utan samhället har förändrats en hel del och jag kommer ihåg att man var så glad över att få spela public. Alltså, två stycken lag, man var 15 mot 15 och sen så spelade man på en bana, kommer inte jag ihåg vad de heter. Assault tror jag någon hette. Ja, Militia och... Militia, ja. Chateau, och ja, riktigt, var någon annan. Att Vertigo fanns ju då också, tidigt. Såg ju väldigt annorlunda ut. Men också den här oljetank, AS Oil Rig hette den. Man sprang ut på en oljetank och skulle rädda gisslarna. Just det, den var klassisk också. Ja. Hostagebana. Ja. Sen, ja, så att man lanade omkring och så. Ja, precis. Och garagelan, man åkte hem till polarna och lira och kanske bytte spel och filer med varandra. Ja, det är väldigt annorlunda. Ja, men samtidigt är det väl för det bättre, och e-sporten har ju faktiskt växt också. Så man får väl vara tacksam över det. Och sen så får man väl bara hoppas att man hänger med i utvecklingen här nu, även om man blir lite äldre. Nej, men precis. Nej, men det är ju kul att såklart nytt spel, mycket som händer och möjligheter för yngre spelare att komma in också. Vi ska komma in mer till det, men jag tänker börja lite med din egen resa. Du var ju en utövare av rang 1.6, tävla på väldigt hög svensk internationell nivå. Om man tar sig tillbaks till den tiden när du väl kanske känner att du slår igenom, när var det? Det var väl 2009 och när vi spelade Dreamhack och vi vann över MTV med Thunde, Trace och Sonic och Company. Det var jag, Pronax, Lidde. Ska vi se vilken Barbar var det också. Och sen den sista, jag kommer inte ihåg riktigt nu. Men den matchen satte ju någonting och efter det så gick egentligen resan spikrakt uppåt och man blev upplockad av Begrip och sen H2K och sen jag är lite av en mixare kan man väl säga. Jag gillar det här gather-systemet. Jag gillar inte klanspel, utan jag gillar det ska gå snabbt, man ska läsa motståndet och man ska ha mycket moves. Så lite så. Ja, precis. Och tycker du det kanske det gjort dig till en annan typ av spelare/coach, just att du kanske tänkte lite annorlunda. Du gillade liksom mer att mixa grupper, liksom försöka analysera och anpassa det väldigt fort. Ja, precis. Ja. Utan jag skapade en gather-klan som hette A Walk to Remember. Jag vet inte om du kommer ihåg den. Ja, VTR, absolut. Ja, VTR, ja, precis. Och vi spelade ju liksom efter skolan varje dag. Och då var det en som heter Rogga. Han och jag mixade omkring väldigt mycket. Och i slutändan, jag tror vi var etta, tvåa, trea på clanbase under ett och samma räde liksom. Och sen så var det liksom vi hade Pronax som var med, vi hade Venton som var med, Get Right var med ibland. Och vi var kanske 15-20 stycken som bara spelade ihop. Och där fick man liksom där sattes mitt mindset så att säga i hur jag gillar att spela och hur jag tycker man ska vinna matcher. Och kanske intressant också, kanske yngre roller, att man kanske matchas lite i olika grupper mot varandra. Att det kanske
det kanske är bra via vissa hemsidor, via portaler, att det kan bli så. Men här också, som du nämnde, man känner ju varandra, man lär känna varandra, man kan anpassa sig till vilka spelare man möter. Det är ju inte lika lätt kanske som på Ladders och på sådana hemsidor när man kör kanske Gathers, men i det här fallet var ju det rätt unikt, det tänket. Ja, tar man idag så tror jag det är mycket har förändrats i och med PUG-systemet. PUG-systemet är ju, för mig i alla fall, någonting som är ganska negativt. Det är bra att man kan spela med varandra hela tiden, men man övar inte på kommunikation, samarbete. Liksom man förstår inte sin egna roll i laget. Och om man tar liksom våra roller från förr i tiden så att säga. Alltså då fanns en roll som hette Rifler. Och det innebär egentligen entry, lurk, support. Egentligen allting. Och det blir många spelare av min erfarenhet idag som bara vill, ja men jag är bara entry. Och sen så när man har det mindsetet så blir man väldigt lättläst för en som är lite erfaren. Ja. Och det är lite så intressant det här samtalet då, om man kopplar det direkt till fotboll, att ofta blir det kanske satt i ett visst fack väldigt tidigt, ja men du ska vara back, du ska vara anfallare. Så men varför det? Alltså ja men du är snabb och du har bra kontroll och balans, men så här, lite som du säger att förut var man ju tvungen att kanske kunna typ allt, för det var inte lika utpräglat. Det var kanske en gameledare, det kanske var Rifler AP liksom, men vet du, tusan om inte man fick hoppa in som Rifler ibland ändå eller AP, att det var lite mer, det var annorlunda. Definitivt. Och jag vet inte om det är positivt eller negativt i det långa loppet. Om man tittar i dagens CS så är det ju mycket att man spelar i system och man spelar i roller. Och däremot så tycker jag att Tyrant-lagen, de är bättre på att anpassa sig än vad Tyrant 2 och Tyrant 3 är. Men samtidigt, jag tror de flesta kan basicsen, bara att man får ett tunnelseende på sin roll och detta ska jag göra och ingenting mer. Men det gäller ju liksom att ligga steget före i vissa sammanhang där. Precis, och du kliver ju in i liksom coachroller då. Har ju vunnit elitserien 2 gånger back-to-back, prospects. En fantastisk tid faktiskt, där man verkligen fick se ditt ledarskap, men och hur liksom gruppen fungerade och fantastiska spelare fick sig fram. Minns du båda lineupsen som du vann med där? Absolut, och kan jag dra hela resan? Ja, 100%. Utan jag var ju i Prospect i 2,5 år och vi gick igenom många lineups. Och den svenska lineupen blev väl egentligen lineup nummer 3 eller 4. Och jag tycker vi lyckades väldigt bra. Jag och Rytter hade ett väldigt bra samarbete. Även om jag var assisterande coach så kände jag mig ändå som typ coach. Han hade ansvar för, han är väldigt duktig på ledarskap. Och jag som lärare hade koll på pedagogiken och utvecklingen och kulturen i laget kan man väl säga. Och vi var ett väldigt bra team tillsammans. Så det är inte bara svenskarna som var väldigt bra, utan vi hade ett norskt lag först som vi lyckades bra med. Sen blev det internationellt lag och sen så nu tredje laget blev svenskt. Så jag tror också vi växte med tiden. Och att spelarna också växte. Utan jag kollade på demo här för en dag sedan med Prospect. Så det var väldigt mycket flytande. Sen så kom jag ihåg tiden också. Att jag var inte nöjd med hur vi spelade. Utan det fanns väldigt mycket att utveckla fortfarande. I tempot till exempel. I mappoolen. I rollerna. Men jag tror sättet jag och Dennis arbetade på är väldigt unikt i e-sporten, och det är väl det som gjorde att alla spelarna som vi egentligen representerade oss var väldigt nöjda, och det är inte bara de svenska utan det är mellan 15 och 20 stycken. Nej, precis, och jag minns ju tillbaka så kanske till finalen det andra året ni vinner på DreamHack. Det hände ju väldigt mycket och det kanske kom in till lite vad du är van med och vad gruppen kunde hantera, men det var ju hype som då hade klivit åt sidan. Just det eventet, Jaquinho kommer in, såklart en superspännande spelare, och där då möter ni också Young Ninja som ja, men i princip har mätt i e-sport liksom core. Jack står på andra sidan kartan här då i Prospects, men hur var det eventet då att behöva liksom anpassa sig, för det är ändå ganska stor skillnad. Nu vet jag inte vem som in-game ledde, det var ju hype tidigare va? Och sen Jack under in-game ledde. Okej, okay, så det blev ändå en naturlig övergång.
Man kan väl säga det. Alltså, som jag berättade innan, så hela mitt mindset är egentligen att ett spel ska vara flytande. Vi har ingen direkt in-game leader, utan vi har fem beslutstagare. Vi har en som bestämmer, som vi kallar in-game leader. Men Jack, han gjorde vissa calls, han gjorde lite prepp. Men det var ändå en laginsats, utan Spook gjorde calls, Fransson gjorde calls. Rolf var den liksom stabila pelaren som vi behövde i laget. Och Bobbeck, han gjorde också jättemycket calls i form av entry. Och då blir det flytande och det blir ett annat tempo. Så vi spelar mycket på vår read och preppen som vi har då på motståndet. Och sen så gäller det då att ha förmågan att förstå tajmingen i vilket tempo motståndaren arbetar då till exempel. Ja, Ja, och sen som vi tar Jack då så kom ju han in, alltså han visste ju ingenting om våra taktiker och gör ett monsterjobb verkligen och anpassar sig till egentligen Hypes roll. Och så som jag har förstått det på Jack så var han väldigt nöjd över transaktionen och han fick spela sitt spel och han kunde verkligen fokusera på sig själv för han hade så stor tillit till de andra. Och det tycker jag är väldigt mäktigt att höra som coach. Ja, precis. Och det är ju extremt viktigt. Om man leder en grupp så måste man få utrymme. Men som du säger också, framförallt när den sista pjäsen i IGL kliver in i en grupp, ja, och får utrymme. Ja, man får ju lite rysningar när man hör det. Men man förstod ju där och då kanske varför det fungerade. Det blev ju lite sån här honeymoon period, även om det bara var en ny spelare in i gruppen. Ja, men jag vet inte, vi var väldigt bra. Jag går än idag i tankarna liksom och vad händer? Vad skulle hänt om vi skulle fått ett halvår till tillsammans med denna gruppen? Vi var topp 50 i världen i 3-4 månader. Och vi var väldigt bra. Hype var otrolig. Hans reads var on point. Spook var enligt mig Sveriges största talang. Rolf var årets ankare nu förra året. Fransson, han är superduktig, men jag tyckte liksom, skulle vi fått upp han en till växel så skulle vi, jag tror vi skulle explodera verkligen. Och det skulle vara väldigt intressant att se vad som kunde hända då med 3 månader framåt. Och Bobbeck, han var bäst i laget sista tiden i Prospect. Ja, nej, men en grym line-up, helt klart. Kul att många är kvar i högsta scenen också, både svenskt och i arbete mot internationella scenen. Och nu klev ju du sen in i Godsent. Vad blev din första roll när du började jobba med organisationen? Det var akademichef och att jag skulle sälja egentligen skolmaterial till skola, utbildning, men också föreläsningar för att främja e-sporten. Och sen så var jag också assisterande coach till Keve i Godsent. Så jag var med 1-2 dagar i veckan ungefär med huvudlaget också. Och sen så var jag ansvarig över Young Gods och de prackade då på kvällstid. Som jag byggde egentligen strukturen, kulturen, sättet att tänka på, workshops, så allting verkligen skulle sitta. Ja, just det. Och det, precis. Det har ju blivit en väldigt bra övergång som man ser liksom resultatmässigt. Nu har ju du jobbat väldigt mycket med de yngre, just med akademin som du nämner. Så där har det ju hänt extremt mycket. Nu nästan som man känner att men nu Galtsens lag, det är ju ungdomslaget. Även om jag förstår att det händer mycket bakom kulisserna. Hur är arbetet där nu med det yngsta pro-laget i Sverige, man säger? Ja, vad ska man säga? Jag skulle säga att det är väldigt bra. Rollerna sitter, alla vet vad de ska utveckla. Och sen så gäller det att lägga ner tiden. Och tiden finns kanske inte alltid, utan vi snackar om ett lag som prackar 3-4 timmar om dagen på vardagarna. That's it. Så de ligger ju 50% under liksom de som heltidssatsar, men ändå så kommer de närmare och närmare, vilket jag tycker är väldigt mäktigt på grund av att de då har skola 8 timmar om dagen. Fokus, han gör ett jättefint jobb som IGL. Jag tror han är Sveriges mest hårdarbetande spelare just nu. Han är all in.
Charlie Cham, han går på e-sportskola och han har 8 timmar med skolan varje dag. Och sen så har han några timmar med oss efter också. Men sen har han också liksom en flickvän, ett socialt liv, och det handlar om att må bra innanför spelet och utanför. Det är mina värderingar. Ja. Ta Liam, 14 bast, levererar på en nivå som jag aldrig har sett någon ungdom göra. Och då menar jag inte in-game faktiskt, utan jag menar ledarskap. 14 bast, han säger till, okej, detta förväntar jag mig av er. Jag har gjort detta, nu får ni steppa upp här. Och när han känner att det går lite sämre så tar han det ansvaret och håller alla ansvariga för sitt spel. Så han är en riktigt grym pelare i laget. Victor Viss, den roliga snubben i laget, får alla må bra, energi, tagga och skjuter ju stenhårt. Och sen har vi Leo, en lugn spelare, var ankare, gör egentligen det som blir tillsagt så att säga. Sen behöver man kanske öva lite mer på initiativ och så vidare, för han skjuter stenhårt och har en av de skarpaste aimen i hela Sverige. Så det finns fortfarande utvecklingspotential i alla 5. Och sen så har vi Enoch där också som är coachen som gör all förberedelse tillsammans med fokus, läser saker varje dag, lägger upp sakerna på YouTube, kommer med feedback. Och sen har vi Masterpipe som är liksom pappan, och sen så har vi mig då som försöker genomföra allting. Och mina dagar så sitter jag väl 3-4-5 timmar och planerar och går igenom saker så det blir en effektiv genomgång sen när vi ses. Ja, grymt. Kul att få höra väldigt mycket om hur Gunsund opererar kring ert CS-lag just nu. Och som du nämner, gamingfamiljen, Masterpipe, såklart välkänd redan nu inom scenen just när det kanske gäller det ungdomskultur och se och beröra. Men man märker ju också att det är fler föräldrar kanske som är aktiva med då ungdomarna som spelar. Hur viktigt är det för er att liksom ta samtal med de föräldrarna som också nu har yngre förmågor i er grupp och kanske då spelmässigt vi går ner dit karriär? För mig blir det att vi legitimerar e-sporten så fort vi har kontakt med föräldrarna. Så jag försöker ha kontakt med föräldrar så mycket som jag kan. Och det händer några gånger per månad att jag pratar med föräldrarna och uppdaterar dem. Jag pratade senast igår med Masterpipe en halvtimme och vi går igenom olika saker, hur vi vill operera. Men inte bara det, fokus. Mamma är ju liksom en ängel. Viktors mamma är också liksom en ängel. Fokus pappa är med liksom och skriver och stöttar. Leos pappa, Håkan, också mejlar mig, skriver till mig, ringer mig. Och så det är ju inte bara Masterpipe, även om det är Masterpipe som syns mest. Och det är ju vårt jobb som e-sportare, ditt och mitt, och främja e-sporten. Nej, precis. Ja, men det är jättekul att du nämner om de här relationerna, superviktiga, och kanske skapa förståelse till föräldrarna också som ja, men helt plötsligt har någon som är extremt duktig, men också mot dem som kanske bara vill spela för att det är kul. För alla kommer inte bli världsstjärnor, alla kommer inte bli en get right. Och hur viktigt tror du är som förälder att engagera sig, och hur kan man göra sätt till sitt engagemang för ens barn? Ja du, det är en bra fråga, och det finns ju inget rätt svar på den, utan jag förstår att föräldrar också behöver ha sitt privatliv. Man kan inte vara kanske all in på sitt barn, men samtidigt så är det väldigt viktigt för barnet att känna empatin och känna stödet. Gör man det så har man större möjligheter att lyckas. Men med det sagt, så om jag liksom drar tillbaka bandet till när jag spelade fotboll, att mamma och pappa var ju och tittade på många fotbollsmatcher. Det ser jag nu i Young Gods att många föräldrar följer Masterpipe Stream och tittar på våra matcher. Och det är ju jätteroligt. Men samtidigt önskar jag ju att fler föräldrar var involverade, för det är en så pass stor del av många barns liv att spela datorspel och kolla på med e-sport. Nej, precis. Och det är ju någonting som blir mer och mer vanligt nu, som tur är, det är att det finns coacher som dig och ena också kommer in och kan leda gruppen. Men det som är ovanligt som sagt, det är föräldrarna som kanske också jobbar lite mer i organisationen. Det här kommer ju komma mer och mer ner i åldrarna när man kan ha fotbollstränare som är utbildade föräldrar liksom, som stöttar och engagerar sig. Och
Det behöver inte vara på den här elitmiljön, men att som sagt man ska få kunna spela för att det är kul också. Även om jag älskade den tiden när vi pratade om det innan, vi spelade public, vi körde gathers, vi gjorde väldigt mycket, vi hittade på väldigt mycket regler. Allting var ju väldigt nytt, så vi det var ju lite som att man var ute på rasten i skolan och bara lekte. Ja, lite så kan man väl förklara det. Att, vi... Jag vet inte, för mig behöver spelet vara flytande liksom. Att det är då jag tror man presterar bäst, när man har flowet. Och det är ju det som jag saknar egentligen i många lag, att det blir för mycket struktur. Och när vi spelade, vi spelade för vi hade kul, men vi var också jäkligt bra på grund av det. Ja, precis. Men jag kommer ihåg när vi till exempel implementerade B-rush som blev väldigt populärt. Det var ju på den tiden det fanns retake servers och execute servers. Så ena laget skulle rusha B på Inferno som är bakom här och andra laget bara typ försvara. Det var skitkul tyckte man. Så vi skapar ju våra egna regler, men träningsmässigt så sett med unga spelare. Nu nämner Liam som ett praktexempel, väldigt alltså tävlingsfokuserad, vill bli bättre dagligen. Men hur får man de här ungdomarna då kanske tänka liksom att det här är långsiktigt? Ni är inte liksom på den nivån nu som ni kanske kommer kunna vara om ni fortfarande tycker att det här är kul och intressant. Ja du, det får du nog höra med spelarna. Utan jag har nog inte ett jättebra svar på det, utan jag gör min grej egentligen. Ja. Och vad ska man säga, jag har mitt system där man går egentligen ifrån en pubspelare till tier 4, till tier 3, till tier 2, till tier 1. Och sen så har jag satt upp det i olika processmål. Och när man genomför dessa målen så får man en djupare playbook då. Och om så länge de tror på det så, och tror på sig själva, så tror jag det blir väldigt positivt. Men sen samtidigt om man får ett offer som man tycker är bättre, alltså, då vill ju inte vi stoppa det, utan ja, att man får möjligheten att göra det som man själv tror är bäst. För som jag sa innan, jag tror man behöver må bra för att prestera bra. Ja, och nu har du ju klivit in i en ny roll som vi förstår här. Du ska ju leda kanske kommande A-lag och bygga liksom den nya generationen. Det snackas om ett svenskt lag som ska byggas också. Är det fortfarande så? Jajamän, utan det kommer väl bli både att vi har kvar akademilaget, men också att vi tittar på spelare just nu och försöker hitta vissa lämpliga spelare som vi tycker är intressanta, och sen så får vi... Ja, precis. Nej, men, väldigt spännande att följa den resan framåt. Det kommer ju såklart hända väldigt mycket i GAD sen, som funnits ända sen Final Tribe. Det var ju under Dota-eran. Sen var det, jag lyssnade på er podcast också med Dennis Sandén här. Superintressant att följa också Ludvig, hur han byggt in det här och hur det blir strukturerat. Hur arbetar ni i ert samarbete ihop? Vi ses på kontoret varje dag, vi kommunicerar varje dag, vi brukar gå till gymmet tillsammans och vi har satt upp liksom en plan för hur vi vill att nästa lag ska operera. Att det är från Malmö, att värderingen i laget ska vara kanske inte att bli bäst i världen så snabbt som möjligt, utan att bygga en grupp som är trygg. Och har utgångspunkt i mycket bootcamps som man ses face to face. Och det är väl egentligen det som vi har pratat mest om. Och med min pedagogiska bakgrund så har jag väldigt mycket material om hur mitt tankesätt är och hur rollerna är och hur jag vill att saker och ting ska fungera. Och jag märker det på Young Gods med, när de är på plats så blir det enklare för mig att förklara att jag vill att du ska göra detta, för detta ser jag det som ditt ansvarsområde, men jag vill inte att du ska hålla på med det. Och det blir inte samma sak när man sitter på nätet, utan det blir lite mer lojt, det blir inte lika effektivt. Och det är väl det som är liksom det väldigt positiva med kommande satsning i Godsend, ser jag. Mm. Nej, men också där... Som du nämner, kanske att sitta hemma, man är extremt bekväm också. Man är inte redo kanske för att spela på en arena inför publik. Att bara ha i ung ålder någon som sitter bakom och tittar på en när man spelar, då kan man ju känna sig obekväm. Det är inte alla som bara kan gå in och hantera det. Så jag förstår också värdet av att ha det väldigt lokalt.
Alltså för mig så är ju CS är ett mentalt spel. Det handlar inte så mycket om hur hårt du skjuter. Är du inte på rätt plats mentalt så kommer du oerhört svårt att vinna ganska långt ner, liksom när vi snackar till och med Tier 4. Så nej, det är bara en känsla som man behöver övervinna själv, och det enda sättet att göra det är genom att träna. Ja, lite. Du spelade med Pronax innan, så jag tänkte bara lyfta lite det kring när han var i Fnatic till exempel. Alltså en otroligt bra IGL, extremt bra fundamentala taktiker och alltså groundbreaking för många. Men man förstod också hur mycket timmar han la på att bara bygga in struktur och idéer i gruppen. Nästan så att det kan bli too much ibland. Känner du att i vissa grupper kanske blir att det är för mycket, det blir lite mycket på en person, att man måste implementera hela gruppen för att inte liksom någon ska kanske bli helt utmattad och inte kanske kunna prestera. Alltså jag tror inte det handlar så mycket om det, utan jag tror det handlar mer om pedagogiken i rundorna. Att den behöver vara väldigt självklar. Och spelförståelsen hos spelarna. Alltså man skapar oftast inte en taktik för att genomföra taktiken. Man skapar ofta en taktik för att läsa reaktionerna på motståndaren. Och det är det många spelare som inte förstår enligt mig. Nej. Men med det sagt, jag tror vi i Young Guards, vi har en playbook på 300-350 sidor som alla spelare liksom kan från rinnande vatten. Och jag tror inte det handlar så mycket om att vi ska genomföra taktikerna. Det handlar mer om att träna in de här taktikerna för att ta nästa nivå. Och om vi tar Pronax, så alltså någonting som han var väldigt bra på, det var att förstå hur spelet är byggt och hur rotationerna fungerade. Och hur CT startade och vad, när han gav bort information till någon, hur det påverkade hans system. Och det är väl det som skiljer, enligt mig då, Tier 1 ifrån Tier 2. Att när du förstår hur du ska reagera på informationen du ger bort, då blir det mentalt, för det blir ett schackspel av det hela. Och sen om motståndet reagerar på rätt sätt, då blir det, ja, då behöver jag nästa steg på denna lösningen. Och det är den som jag tycker är den häftigaste och den roligaste att jobba med. Utan när vi kommer väldigt djupt in, när det blir 20-30 sekunder kvar, man bara spelar ut någon med en lurk eller rotationsrunda eller något i den stilen. Det är superhäftigt. Ja, nu vet jag inte exakt vilken ni mötte på Ancient här när jag verkligen gick in och berömde spelet. Det var som du nämnde att det kunde vara 30 sekunder kvar och då ville liksom ni rotera in till en helt annan sajt och ni hade byggt upp för det och ja, motståndarna var grundlurade. Ni sprang över motstånd på T-sidan och spelade ja, men CS som man kanske ser just kanske på Tier 1 till 2 nivå. Extremt imponerad av det. Så jag förstår att men det ligger ganska mycket grundarbete i det. Och det imponerar mig ju att ni har ju haft den här coren väldigt länge. Det är ju inte bara en säsong utan nu är det Champs som kommit in då, som du känner väldigt bra. Men det är ju en grupp som bara jobbat på liksom. Och hur har ni fått det till att bli så här långsiktigt att spelare verkligen committat sig i den här åldern? Det känns unikt. Ja, men jag tror Masterpipe har jobbat med gruppen så pass länge och att han har en stor inverkan på att gruppen, vi ska göra detta tillsammans. Utan vi har haft många erbjudanden. Jag har haft erbjudande, Liam har haft erbjudande, Wonder har haft erbjudande. Men vi alla har tackat nej på grund av, alltså, vi tror på gruppen, vi tror att vi kommer bli lite bättre idag än vad vi var igår. Och mina förväntningar här nu kommande månad, 2 månader, det är ju att vi ska kunna utmana Sverigeeliten på riktigt. För nu är grunderna lagda på nästan alla banor. Och Ancient som du berättade innan, det är en av våra starkare banor. Och vi har gjort väldigt mycket arbete på den. Men de här switch-upsen som vi har, vi läser spelet bra. Och vi förstår hur banan fungerar. Och nu håller vi på att implementera det samma tankesätt då på andra banor. Så det är en spännande resa som vi gör här i Young Guards just nu. Ja, precis. Nej, men det är ju häftigt med e-sport och Counter-Strike att kliver man in i en roll som kanske är outforskad. Här är ju som sagt typ Sveriges återigen kanske bästa ungdomslag. Det är ju det.
unga spelare från 14 uppåt. Det är ju fantastiskt att lägga ny mark. Och all respekt till hur bra ni gör det. Kvartsfinal i elitserien. Var det någonting som ni hade förväntat er på förhand? Eller känns det som att det kanske till och med överraskade er lite grann? Jag förväntade nog med det. Slutspel var liksom mitt minimumkrav för laget. Sättet vi gör det på, vi gör det okej. Vi kan bättre. Men det är väl framförallt på grund av att vår mappool inte har varit tillräckligt stark. Utan vi har haft några banor som har varit betydligt starkare än andra. Men definitivt att nu är vi i kvartsfinal. Vi kommer spela mot de bästa lagen i Sverige. Och vi ska vara redo nu om 1,5 månad ungefär. Ja, men grymt spännande. Det är alltid superkul att snacka med dig, Samuel. Verkligen en ledarverang, betyder väldigt mycket för svensk e-sport. Har du några avslutningsord här för att men kanske tacka någon eller berätta lite mer om något projekt som är på gång? Ja, först av allt så vill jag ju tacka dig. Jättefint att få vara en del av detta. Och behöver också tacka dig för allt jobb du har gjort med e-sport den senaste 5-10 åren. Det är magiskt att se. Tillsammans så blir vi starkare. Absolut. Sen så godkänt såklart att de tror på mig och att de tror på sig själva och att de tror på projektet som vi ska bygga här nu. Och sen alla svenska fans att fortsätta att stötta Godsent. Så ska vi nog se till att vi når toppen en dag. Ja, det ser vi fram emot. Stort tack för din tid, Samuel. Ha det så gött och hälsa laget. Tack detsamma, Fredrik. Ja, tja. Ciao.